Ja, den är bra där, eller? Mm. Ditt jävla gräddjon. Ta bara, jag sitter bara still. Du får väl kolla hitåt? Nej, jag vet inte om att du tar bilden. Titta nu då. Nej! Titta. Jag filmar. Nej. Hela världen ska få se. Rykta. Ja, så här kan det se ut på kontoret. I salongbetong. Så jävla dålig. Felix, medbrottslingen. Yeah, accomplish. Bullsia. Som luktar godare än hon ser ut. Och Jonet.